Hej på er, kära vänner. Joel här. Ska vi säga katten? Ingen katten. Ingen katten. Så är det panter också. Ingen panter. Ja, vad tycker ni? Visst är de fjuta. Ligger ni här i solen? Här var jag. Ja, vad säger ni om detta, kära vänner? Ja. Katterna. Ja. Ska vi inte. Hej, kissarna. Hej, katterna. Hej. Hej, Pantis. Hej, Pantis. Ja, nu hoppar jag piff ner. Men du ligger kvar. Ja, du ligger kvar, Panter. Älgar som man missar, ja. Jo. Ligger du gott i, ja. Gott. Ja. Är det inte kallt? Nej, du har ju päls. Du har ju päls, tjock päls, så du fryser. Yeah.